Skruva upp AC nu till max. Okej, bra där. Bra där. Nu ska vi se. Undrar om vi kan fortsätta ner och bara loota de där husen. Vi testar bara för science. Vi tar oss till ett hus till. Bara för science, se om det går. Du har väl typ här. Yeah, here we go. Ja, there we go. Det ser ut som att de har lampor på ju. Nej, det har de nog inte. Snygg parkering. Okej, jag vill ju kolla alla småhus, men vi går in i mainhuset först. Är det låst eller? Varför är det? Åh! It was so cold. Already Carl did not Nu feel du! his Vet inte om jag kan skjuta. Jag har bara 3 kulor. Jag vet inte om det där går. Frågan är om jag... Vad gör vi? Vad gör vi? Okej, jag vet inte vad vi gör, men vi är tydligen inte fiender. At the moment, ja. Det kan ändras riktigt jävla fort, det kan jag säga. Mon beau bonnet du beau temps. Puis ma ceinture, où ce que je glissais mon flasque. Le monde tournait plus rond quand on s'habillait tout de même. Du har inget emot om att jag bara lotar igenom hela ditt jävla kök, hoppas jag. C'est encore beau. Tout ce qui est vieilli est bien meilleur. Je m'attendais pas à ce qu'un étrange retontisse par ici. Moi te dire, je prends plus de chance depuis que ça rôde dans ce bout-là. J'ai ma carabine au bout du doigt, et puis bang, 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 si ça s'approche. Killen är sjuk i huvudet. Hé, la Corriveau, Batèche, ça te passe l'envie de te marier, la Corriveau. Elle tuait tous ses maris, squick, les uns après les autres. Pas de pitié dans le mariage. Ja, jag kan tyvärr inte höra ett jävla ord vad han säger. Här inne skulle jag gärna vilja ha ficklampan, men jag skulle också inte vilja lägga ner pistolen, för den här killen är ju... Ja, vad är det där då? Une couche. Tu peux-tu tout faire en même temps, toi? Jesus Christ! Jesus, gå ut härifrån! Gomme-moi la belle rose de la tulipe, qui se donne au yab sur le mercredi des cendres. C'est-tu pas effrayant, cette histoire-là? Vois-tu Tales... le livre, là? C'est le Wendigo. Ouais, le Wendigo. Un guerrier qui devient un loup pour se venger de sa grosse peine. Et... Tales and Legends, page 1. There was a time when hate waged war. Our hunters could decimate the great wolves who had taken our children. Our warriors could snap the necks of the cowards. Oyez, il y a un petit gars d'écarté dans ma maison. Nej, det är jag som är crazy guy. Du, vad fan du som sköt på mig så fort jag öppnade dörren. Och käften, jävla gubbjävel. Our warriors could snap the necks of the cowards who had reached for our supplies. The deafening sound of rock and bone breaking was enough to... Ouais, que t'as pas mieux à faire. Vi är uppenbarligen inte välkomna här, så vi går härifrån. Dans mon temps, c'était comme sur l'image, on était vrai. Fan skulle vi ens hit för? Käften på det jävla gubbe. Vet du vad, jag tänker inte ens stänga dörren. Jag tänker inte ens stänga dörren. Jag tänker inte stänga dörren. Du får fan sitta där, sorry, men sucks to be you. Skjut han bara. Ja, jag nästan faktiskt. Hade jag haft lite mer ammunition så hade jag poppat henne i nacken på honom.
Okej. Okej, vi sätter oss i bilen och så kollar vi om jag har fått några mer anteckningar. Har jag fått några mer? Journal. Hamilton's murder. An envelope torn open addressed to the Secret Service, if I remember correctly. This whole thing is more intricate than it seems. Is getting rid of the murder weapon by putting it in a mailbox really the best way? There most likely won't be any prints on it. I would have paid to see the postman's face when he found the thing, though. Another envelope addressed to Vogue from the Secret Service. There is a key inside. The killer must not have known it was there, or they would have taken it. I'm one step ahead of them. Bra där! Investigative hypothesis. I can easily trace back the chain of events. Hamilton wants to send a very confidential denunciation letter to the Secret Service in Ottawa. He is planning on sending the letter inside a locked box and to send the key separately. It's cumbersome, but he's doing what he can. But something throws him off. While he's in a hurry, he locks everything and mails the key. But the box somehow ends up in his killer's hand. When you find death threats and the person threatened is found dead, one could say the case solves itself. Only a shame. The young woman. This file seems incomplete. Who is this Cree woman and what happened to her? Everything points to a certain death, but no death certificate. I'm no doctor, but I know fresh blood when I see it. Someone bled profusely in this office less than 2 days ago. Nothing weird about that, unless... Dum dum dum! Okej, ja, jag får inte skitmycket info, men vi går väl ner till... Vi tar väl ett hus till då. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Vi fortsätter neråt. Jag tror ju... Men gud vad jag kliver ur bilen hela tiden. Jag börjar få panik på de här knapparna. Kan jag sätta i biljäveln? Jag tror ju att vi ska upp efter röda vägen. Men vi går ner till de här 2 husen efter vattnet då, bara för att se what's up. Vi går ner efter vattnet. Det blir ut till höger. Ja, det är jättebra. Fantastiskt. But had forgotten the harsh reality that his body also needed nourishment, especially in the dead of winter. Ja, jag behöver äta. Du har helt rätt. Jag behöver äta. Skulle gärna kunna skjuta en varg right about now, det kan jag säga. Och ge mig en liten Snickers eller något då. Åh gud vad det skulle vara gott med en liten Snickers just nu. Ja, vad är det där då? Där är med såna där jävla kristaller. Kliv ur bilen. Här är lite jävla sus. Vad fan är det här för jävla grejer? It was so cold. Already Carl did not feel his toes anymore. Fan, det var ju 2 såna där bakom bensinstation. Och jag tog faktiskt bara bild på en av dem. Hoppas inte att jag behöver ta bild på allihopa. Men jag vet ju i så fall att det är en till bakom. Där har vi en till i så. Vad är det där för något? Men jag ska ju inte behöva ta bild. Jag menar det är ju samma kristaller. Så jag behöver inte ta bild på dem alla. Behöver jag verkligen det? Nej, jag behöver inte ta bild på alla eller. Men vänta, är det något? Såg ni att det var något rött på... Det var ju något rött på kameran. Okej, vi tar oss till nästa hus och sen ska vi titta på bilderna. För det är ju någonting rött på bilderna. Ja, vad är det här då? House of the Patriot. Ja, här bor han ju, Mel Gibson.
vänder oss ner utifall jag behöver gitta in a hurry. Så nu står bilen redan i färdriktning. Snyggt. Bra parkerat. Vad duktig jag är på att parkera då. Behöver jag ta bild på alla de här? Jag tror det, för jag tror att jag ska se något. Det där röda som... Kolla här, vi går bak lite. Så ser ni nu när han håller upp bilden så är det lite rött. Ja, det är lite rött. Jag tror att det är något som vi behöver följa efter. Ta bild på den här också. Okej, det där verkar vara bakom. Den där kan vi nog kasta. Den där kastar vi. Ta härifrån istället. Nej, det är samma. Okej, vi tittar sen. Jag sparar den där och så tittar vi sen. Ja, vad var det där då? Tackar. Någon som har suttit ute på toaletten och tjuvrökt, vet du. Okej, nu börjar det bli kallt. Vi måste gå in först. Vi lotar sen. In först. In. The place looked more like a pigsty than a house. Men hallå. A heavy stench of curdled milk, cheap alcohol, and boiled cauliflower filled the air. Du, det här är för fan signs of struggle det här. Kolla, det är för fan, det här måste vi... Det är för fan trasigt. Ja, här har det fan varit bråk ju. Ja, här har det varit slagsmål ju. Oh fuck. Okej, vad är det här då? Back then, in Africa and elsewhere, people were ready to take up arms to stand against the yoke of English imperialism. In Montreal, mailboxes were blown up, abductions were carried out, and violent manifestos were distributed to media outlets. But around here, in the great northernmost, all a man could do is curse out loud against a faraway evil and pray for the revolution to arise. That man, by any reckoning, was from that very stock. Quebec liberation will happen by force or not at all. We will prevail. Lite tveksam om jag ska vara helt ärlig. Vad var det där då? Rock music invaded the minds of men even in the remotest of places. The man didn't own a turntable though, so there's that going for him. At Jean Blouin, seems like that pig had a name after all. Varför? Varför är han en pig för? Jag behöver letade vi efter honom. Jag vet inte om vi letade efter honom. Carl figured this recipe wasn't meant to yield a refined nectar. White whiskey too much isn't a valid quantifier for that. Cherry wine for added mellowness. Du. Det är så gammalt det. The rag reeked of fermented vomit. Oh, Carl nasty. wondered how one could bear to live in such gross and horrid conditions. Yeah, Jesus Christ. Drawers are overrated. Carl knew right away that the owner of this place wasn't a copper collector. No, this was a junkman's base of operations. The guy definitely seemed like quite the expert in scavenging scrap metal, with or without permission, surely. Här har ni en jävla In the hembrännstånd. right hands, red metal could sell like hotcakes. Du, det är fan bra det. Vi behöver bli lite varma om vi är ute, vet du. Exakt. Där kommer vi nog behöva dricka sen för att bli varma, vet du. You had to be out of your mind to cook up white whiskey at home. The all-surrounding stench of alcohol alone was probably enough to gas a man to death. A gun rack. An empty gun rack kan jag bara tillägga. No way att den där tomaten är så röf. Han har ju...
Den där tomaten har inte ens börjat mögla än. Han har ju nyss varit hemma. Han har ju precis gått hemifrån. Du, det där måste vi fan dokumentera. Det där måste vi fan dokumentera. För den här killen har ju precis varit här. Nej, 8 av 10. Vad betyder 8 av 10? Har jag bara ett visst antal bilder eller? Ja, men det här är fan värt en bild. Ja, sådär. Tack för det. Den här behöver vi behålla. Okej. Hoppas absolut inte, Ninja. Varför hoppas du det för? Varför hoppas du något så dumt? Okej, kan jag se fotorna jag har tagit? Yes. Nej. Men jag måste ju få titta på mina bilder. Skärp det, jag vill ju se. Okej, så jag får inte se bild. Det är lite... Jo, men det kommer väl till något hus senare kanske. Där det finns en dator eller något. Jag måste ju... För det är ju något på bilderna jag tar. Man ser ju att det är... With a homemade shooting range such as this, it wasn't hard to imagine a stray bullet ending its course inside the flesh of an unsuspecting passerby. Granted, Carl thought, there wasn't much in the way of passersby around here. Eller typ att dörren sparkas upp. Du, då kommer jag skita på mig. Då kommer jag skita på mig. Nu vet inte jag hur mycket man vill explora så här. Jag vet inte om man liksom vill gå runt och bara köra bara YOLO ner på sjön. Det kanske vi vill, men at the moment så fortsätter vi åka bilen i alla fall tills vi vet lite grann. För jag vet inte riktigt vad jag håller på med. That truck had obviously seen its share of gravel roads. Carl wasn't a mechanic, but he could easily tell that only the most heartfelt prayer would bring this old beater back from its slumber. Men om vi till exempel tar en bild här då. Jag tror inte att jag har hur många bilder. Det är det som också. Jag tror inte jag har. Likely that it would wait until next spring to wake up. För Carl nu... felt that it was mission accomplished. With the Nej, nu, jo, det är lite rött. Det är ju några röda. Om det är vargfotstegen. För det är ju rött. Kanske är fotstegen då. Ja, det är ju inte vargfotsteg. Det är ju mer av en liksom så en, vad heter rådjur? Vad heter en klöv? Men varför är de röda? Och de syns ju inte. Okej, undrar om det där betyder någonting. Nu åker vi bil i alla fall. Undrar om det där betyder någonting. Undrar jag om jag kan lota de där lådorna. Tror vi det? Jag tror att det är alldeles för kallt för att jag ska bry mig. Oh fuck, det här var ju stort hus det här. Holy shit. Nej, får jag inte komma in? Du, jag kommer fan ramma. Jag tar mig in. På ett eller annat sätt tar vi oss in, boys. På ett eller annat sätt tar vi oss in, boys. Här kan vi knipsa om. Ja, exakt. Breaklock. Tack för det. Killen har köpt lås på fucking Rusta, vet du, och tror att det ska... Vilken idiot. Vilken idiot.
Yes, det är ju röda klövar efter vid varje kristall. Varför är det för? Inte där uppe. Undrar om de går från kristall, för det är en till kristall där nere. Nej. Jo. De går ut här, gör de. De går ut här. Oj jävlar, vad är det där som låter? Oh Jesus The man seemed Christ! petrified in ice. What Carl saw terrified him, and he didn't know if it was the fear or the cold Nej. that was responsible for his hair standing on end all over his body. Oh. The poor man, before being frozen solid, seemed to be defending the entrance to his cabin. But from what? Yeah, han stod ju och höll. Han försökte ju stänga dörren. Var lever jag hans minnen? Är det här hans memory typ? Vad är det som... Öppna inte dörren, gör det inte. Gör det inte, bra steg. Jag hjälper dig. Jag vet inte vad det är, men det är no way att det tar sig in här, det kan jag säga. Öppna inte dörren, gör det inte. Du, ja, jag backar. Ja, du får klara det. Det är ditt problem. What? Jaha, vad ska jag göra nu då? Men legit, vad ska jag göra? Har jag mitt inventory eller kan jag... Nej. Jag har documents. Har han gömt något där? Something very important must have been in there for the man to take such time and effort to hide it. Min tanke But Carl exakt. didn't know how to reach it. Du, tro mig, jag kan nog reacha det där, ja. Believe me, att jag löser nog det där, ja. The very first steps of man on the moon were made more than a year ago. The event had surely captivated the mechanic's mind for him to still keep this around. Och det är ju också lite, det syns ju lite dåligt, men det är lite rött under dörren där. Carl wondered how long he would have to endure this skin stinging cold. Something isn't right when your bed is in your... Det är i och för sig sant, det hade inte jag tänkt på. To all appearances, Carl concluded, the owner of the place had moved more essentials from his house inside the garage. Peculiar man indeed. Okej, han har ju typ flyttat ut i garaget. Varför har han gjort det för? Ja, hallå, en kista. Nej. Headlight. Homemade flying saucer. Life never ceases to amaze me. What the fuck håller den här killen på med? The shape Repair of this spaceship? machine, almost straight out of Star Trek, was out of the ordinary to say the least.
Vänta nu, vill jag legit? Felt like this thing could fly up into space at any moment. I'm expecting week a of October nice 5th. spark plug around That the was week this of week. October The 5. plug should have been here by now. Okej, då måste vi ut i brevlådan. Ja, hallå, jackpot. Green milk. For little green men. Okej, ja men det vill vi. Vi fucking reparerar spaceshipet. There we fucking go. What? It was an indisputable fact that machines like this entailed a level of intellectual finesse that Carl was lacking. Unused steel trap, not to be touched. Okej, vi måste hitta en spark plug. Let's go. Ja, jag ber hemskt mycket om ursäkt. Nej, vi ska ju hämta det där. Okej, vi måste ha någon form av pinne. Jag lovar det, en vacker dag sitter det någon på skithuset.